Emil Koldin här, ordförande för Norrköping Handel. Vi sitter i Värmekyrkan mitt i industrilandskapet i Norrköping och kör vår serie Norrköping Handel möter. Och idag möter vi Lina Hedenström, vd för NTM AB. Välkommen! Tack! Och för er som inte vet vad NTM är, så är det Norrköpings Tidningar Media. Stämmer. Eller jag ska börja så här egentligen. Du viskade till mig förut att du är från Huskvarna. Ja. Från allra första början. Absolut. Och jag sa det, när du säger det, då hör jag lite så här småländska bakom. Mm. Vad tog dig från Huskvarna till Stockholm, till Norrköping, överallt? Nej, men jag läste på Handelshögskolan i Jönköping. Ekonomi. Och vid examen så flyttade jag till Stockholm. Där fanns jobben och umgänget och allt så. Och sen så har jag ju jobbat igenom min karriär, kan man väl säga, som främst har varit inom media. Det var Kanal Plus när det var franskägt, Scampix, bildbyrå, och sen TT, nyhetsbyrån. Och sen 2 år tillbaka ungefär, NTM då. Har du alltid från du var ung tänkt att jag ska vara inom mediebranschen? Det, absolut, det är mitt inte. Kall. Nej. Nej? Nej. Nej, det har blivit så. Rent slumpmässigt. Så att jag älskar media. Jag tycker att media fyller en viktig funktion i samhället. Men det har inte varit ett medvetet val på det sättet. Jag gillar affärer, jag gillar utveckling, jag gillar förändring. Vad läste man i Huskvarna? Är det Jönköpingsposten? Ja, Jönköpingsposten. Ja. All media. Ja. Mm. Alltså, vi är väl ungefär lika gamla, kan jag tänka mig. Och då, när man var yngre då, så var det så lokaltidningen, Landsortspressen, sa man ju. Det som stod i den, det var ju heligt och det var sant. Mm. Faktum är ju att idag har ju varit en ganska föränderlig tid för media. Man tillgår saker och ting lite överallt idag via Facebook och Wikipedia och allt vad det heter, Google. Men den gamla klassiska medierna, framförallt av tv och tidningar, har ju ändå ett uppdrag på ett annat sätt och en tyngd på ett annat sätt än vad egentligen sociala medier har. Mm. Kan du känna att den har ifrågasatts senaste tiden, eller förstår folk att journalistiken fyller egentligen en demokratisk roll? Ja, men jag tror det. Om man zoomar ut lite så tror jag egentligen att vi har mycket att tacka också för att Donald Trump blev president i USA, som började hela det här med fake news. Då fick ju många etablerade medier en uppsving, för man insåg att det finns ett värde av journalistik och faktagranskning. Ser man kortsiktigt så ser vi med nuvarande läge då att vi har ett enormt tryck på våra sajter, våra appar och folk som läser. För att i oroliga tider så söker man efter information och man vill ha information man litar på. Och det är ju vårt huvuduppdrag någonstans, att det måste vara tillförlitligt. Mm. Det här från att gå från tidningshus runt om i Sverige, vilket NTM eller Norrköpings Tidningar på den tiden tog till sig ganska fort, att omvandla sig från det lokala tidningshuset till ett mediehus. Det har ju givetvis varit en strategi, förstår jag ju, men ni har ju blivit ett av Sveriges största mediebolag idag. Absolut. Strategiskt sett, är det fortfarande tidningen som är, alltså papperstidningen som är fundamentet i mediehuset? Ja, men det skulle jag faktiskt säga att det är. Vi tror ju fortfarande på papperstidningen och att den fyller ett syfte och att det finns ett värde av att kunna läsa den. Men vi tror också att våra digitala produkter förstärker, hjälper till och i vissa fall kan också ersätta för vissa personer. Man har lite olika behov på hur man vill konsumera sin tidning och hur man vill läsa sina nyheter, och då måste vi finnas där på alla olika sätt. Men vi tror fortfarande på att pappret kommer leva längre till. NTM är en stor koncern, har blivit. Alltså, det är alltid från, är det Luleå ända ner till Vimmerby eller vad är det, Västervik? Ja, och över till Gotland. Och över till Gotland. Mm. Hur håller man ihop en sån här stor organisation, och kan man hitta mycket bra synergier mellan varandra? Ja, men vi har haft en fast strategi i 10-12 år där vi har lokala mediehus. Så att idag har vi 5 lokala mediehus uppe i Norrbotten och Västerbotten som är ett. Uppland med UNT och Enköpingsposten är ett. Sen har vi Sörmland, Eskilstuna, Katrineholm och Nyköping som ett. Sen har vi Östmedia som har hela Östergötland och Vimmerby, Västervik. Och så
Gotlands media som har Gotland. Och då är det så här att strategin är att det man gör lokalt, där har man journalister och säljare för den lokala anknytningen. Resten sköts här i Norrköping. Så där finns all administration, all digital utveckling. Det är den typen av... vi hittar synergier med det och kostnadsfördelar. Och det har visat sig väldigt framgångsrikt faktiskt. Jag har faktiskt jobbat på Norrköpings tidningar för länge sedan. Ja, på den tiden hette det annonskonsulent och man var så stolt när man fick den här fina broschen. Ja. Det var ju mycket lättare då med, för det fanns ju bara lokaltidningen och ut och sälja. Är det här en utmaning för era säljare idag? Är det tufft på marknaden? Ja. Om vi nu tittar innan coronatiden, har det blivit tuffare på marknaden för tidningshusen? Absolut. Och det har ju pågått under en längre tid att annonsintäkterna viker av allt mer. Vi hade, förra året var första gången som läsarintäkter gick om annonsintäkter för oss som helhet, som koncern. Mm, ja. Tidigare har annonsintäkterna stått för kanske 70% av intäkterna, så är det ju inte längre. Så att det är som konkurrens. Det är de här Facebook, Google och det finns sociala medier överhuvudtaget. Helt plötsligt så är alla företag sina egna mediehus och gör sina egna kanaler. Ja, men som du gör nu med Norrköping Handel exempelvis. Ja, ja. Så att det är betydligt större konkurrens, vilket gör att vi måste hela tiden vässa oss och bli duktigare och också kunna erbjuda. Så vi säljer ju idag bland annat Facebook och Google också som komplement till vårt andra utbud. Då. Ja. Mm. Ja, ja, precis. Så att man är medierådgivare nu. Ja, men det är man ju. Ja. Inte konsulent. Nej. Men när medierådgivarna är ute, då har de ju ett helt batteri med sig av produkter, får man väl kalla det för. Och då krävs det ju egentligen en ganska bra analys och dialog med kunden. Mm. Vad är det de vill ha? Exakt. Hur ser man där? Alltså, är man lika benägen att dagspressannonsera? Eller behöver man mycket hjälp för att hitta sin rätta väg via sociala medier eller digitalt? Ja, men det där är ju, det finns ju både och såklart. Det finns inte ett enda. Men det är mycket vägledning och visa på, beroende på vad man vill med sitt budskap. Jag menar, behöver man bygga varumärken och räckvidd, då är det printen som gör. Det finns inget som slår den i pappret och även på våra digitala kanaler. Sen behöver man komplettera med Facebook och Google för att taktiskt driva trafik och så vidare. Men man kan inte bygga varumärken där. Så att det är, och våra medierådgivare, de är väldigt, väldigt duktiga på hela den här marknadsplaneringen och sånt där. Så för deras del är det att komma ut. Det är att göra en behovsanalys. Vad är det du behöver? Vilket problem ska vi lösa och på vilket sätt, och sen så erbjuder en lösning på det då, helt enkelt. Ja, ja. Så det är mycket också personliga relationer. Så är det ju. Absolut. Och att man är fortfarande lokal då, som ni är på många, många ställen här i landet. Absolut, och det är ju det som är vår grej. Vi ska vara lokala. Vi ska hjälpa lokal handel. Mm. Det är vårt fokus när det gäller annonskunder och våra partners. När man tänker på lokalt här då, på Norrköpings tidningar, alltså när man pratar om det finns ju en tyngd i både tidningen i sig men även bolaget. Mm. Och jag tror många här är väldigt stolta över att Norrköpings tidningar finns. Mm. Men hur har du jobbat 2 månader? Nej, 2 år. Nej, men som vd? Ja, som vd 2 månader. 2 månader, ja. Absolut. Ja. Men hur känns det att ta på sig på sina axlar, alltså ett tidningshus som har funnits sedan 1758? Det måste ju vara helt fantastiskt ju. No pressure. Nej. Det är jätteroligt, jättespännande och utmanande såklart. Men jag har ju varit inne i bolaget i 2 år och sett det att den största styrkan är att det finns en grym uppställning av duktiga människor. Mm. Så jag tänker så här, forma laget, hitta vägen framåt och driva det tillsammans och se till att vi utnyttjar den kraft som finns. Vi har ju gått in i en tid nu sedan någon månad, 2 månader tillbaka som har kastat om hela vårt samhälle egentligen och vårt näringsliv och människors vardag överhuvudtaget. Har ni märkt av, det är klart ni har märkt av det, men på vilket sätt, alltså, har annonseringen blivit mindre? Ja. Eller man kanske till och med läser tidningen mer när folk sitter hemma och inte har någonting att göra. Mm. Hur har ni tacklat de problem som har dykt upp för er? Mm. Ja, men du är på det. Mm. Det är egentligen 3 punkter. Annonstapp har vi. För att många av våra annonsörkunder dra tillbaka kampanjer eller skjuter upp eller så vidare. Det finns ju ekonomiska svårigheter. Så det är det ena, att vi tappar på annonsintäkter. Men vi ökar otroligt på besöksstatistik och på våra digitala plattformar. Det är en
enormt tryck där, vilket är bra också för att då kan vi hitta konverteringar och bearbeta de som kommer för att de ska skaffa en prenumeration hos oss. Så det är bra. Sen en tredje grej, det är vi har ju vår egen distribution. Så att vi, när vi åker ut med morgontidningarna, då kan vi även ta med paket. Mm. Och det är just vad som händer med e-handeln just nu och det behovet som många människor har i social distansering, så behöver man ju hjälp med olika typer av leveranser. Så att där har det kommit fram nya möjligheter med, vi har något som vi kallar för leveranslinjen och lite sådana grejer när det gäller e-handeln just. Mm. Så att det är lite positivt i det här också, ska jag säga. Kan ni, alltså ni som har verksamheter runt om i Sverige på olika orter, kan ni se att det slår på olika sätt emot er egentligen eller mot samhället på olika ställen runt om i Sverige? Men Östergötland har ju varit ett område som har drabbats lite mer utav pandemin. Kan ni se? Nej, det är ganska lika. Det vi ser, vi möter ju också sjukdomsbortfall. För vi befarar det här i början, att det här skulle slå ut stora grupper av människor som inte skulle kunna komma och jobba. Och där vi identifierar, vad har vi för kritiska faktorer? Ja, men vi måste ge ut vår tidning, det är nummer ett. Och då måste vi ha tryckeripersonal. Och det är inte någonting man kan ta in en vikarie på med lätta händer. Och även på redaktioner. Vi måste ha tillräckligt mycket för att kunna göra vårt uppdrag. Mm. Så det var det ena. Och där kan man se skillnaden egentligen. Där vi har drabbats mest av här i Östergötland. Men även i Sörmland och i Uppland. Det ligger just det. Nära Stockholm just. Man har klarat sig mycket bättre på Gotland och uppe i Norrbotten, Västerbotten. Ja. Mm. Finns det, du är inne på några positiva saker ni ändå kan se i den här situationen vi befinner oss i. Mm. Är det något sånt som du kan se? Det här är ju bra. Alltså, det här tar vi med oss in i framtiden. Absolut massor. Ja. Dels alltså man kollar mer på säljsidan där finns det var en otrolig kraft i alla som jobbar som medieutgivare och säljare som hittade nya lösningar, nya produkter, nya paketeringar på ett helt annat sätt för att hjälpa våra annonskunder, vilket fungerade bra. Så att ur det har det kommit ny typ av paketeringstänk som är ganska så här framåtskridande. Mm. Det finns också nya typer av produkter som vi tittar på. Vi håller på med ett jättespännande projekt som är e-handelsprojekt där vi kan hjälpa lokal handel med e-handel där vi kan stå för både marknadsföring, själva e-handeln och distributionen. Allt i ett flöde så att säga. Och det har ju fått en skjuts nu och vi hoppas kunna lansera det före sommaren. Det tror jag är riktigt bra. För alltså, i handeln är det ju många, alltså lokala egna små företagare som inte hinner med det här eller känner att hur ska jag göra? Så det är ju en ypperlig lösning. Mm. Och då blir det flera som kan dela. Alltså för att starta upp som lokal handlare idag, att starta upp en e-handel, det är ganska mycket kostnader förenat med det. Här kan vi hitta en enkel lösning och hjälpa till i den. Och då tycker jag också, då fyller vi vårt syfte med att hjälpa våra lokala samarbetspartner. Du var inne på förut effekter av det här. Det ena var ju att läsandet och både på tidningen och sociala eller på mera medier har gått upp. Mm. Men annonsintäkterna har gått ner lite grann. Vi får ju nästan uppmana oss att titta, det är nu man ska annonsera när siffrorna går upp och ni når ännu fler. Absolut. Eller hur? Absolut. Så är det. Ja. Om man ser till era kunder, både alltså vanliga konsumenter som konsumerar era tidningar och så, men även annonskunder. Tror du det blir ett förändrat beteende, köpbeteende nu utifrån hur det har varit? Kommer det bestå att man läser tidningen mer framåt? Kommer det... Men jag tror någonstans att det finns ett värde i en trovärdighetsnivån. Jag tror att vi har byggt på den under den här tiden som också såklart får ringa på vattnet till att man blir mer benägen att behålla. Man säger inte upp, man kanske skaffar nya abonnemang och så vidare. Så att den tror jag faktiskt kommer att hålla i sig. Mm. Och den ska vi såklart jobba för att försöka behålla och förtjäna såklart. Sen tror jag för annonskundssidan, så jag tror ju det här med e-handeln kommer, det har ju dratt på. Vi ser det med vår paketdistribution, det ökar på, det kommer det fortsätta göra. Så det är lite sånt som kommer fortsätta, det är jag helt övertygad om. Vi pratade lite förut om just det här med konsumtionen utav tidning och att prenumerationsintäkterna hade nu då gått förbi
annonsintäkterna. När tror du, nu bara slänger jag ur mig en fråga som kanske är helt galen. Ja. När tror du att det vänder också, att det är inte den, alltså den fysiska tidningen längre som är ert fundament, utan det är de digitala kanalerna? Kan man se det redan nu, tror du? Ja, men sen beror det på vad man lägger in i det. Med tanke på att vi har vårt eget tryckeri och vår egen distribution så hänger det ihop i sitt eget lilla ekosystem på något sätt. Och ska man då ta bort distribution och tryckeri från den ekvationen eller inte? Det är ju sånt som vi måste ta i beaktning. Men jag tror att det kommer ta tid. Vi ser ju att digitala prenumerationer ökar, alltså det är det som ökar för oss, men inte lika brant som det går ner på tidningen då. Så att många år. Men det är inget man är rädd för? Nej. Alltså det finns en otrolig kraft i den digitala nyhetsförmedlingen som vi jobbar på. Och det är ett väldigt bra komplement också till tidningen. Men sen har vi ju väldigt många som bara är digitala prenumeranter och är nöjda med det. Tycker att det är jättebra service och att det finns hittar sitt rapporttempo liksom i det hela. Ser man skillnader på vart i landet det är, hur det konsumeras digitalt? Eller? Jag vet inte vad, det är ganska lika. Det är det? Ja. Och jag sitter ju också och jobbar tillsammans med andra branschkollegor kan man väl säga. Där vi sitter också och pratar och jämför och hur har ni det och erfarenhetsutbyte. Och det ser ganska samma ut. Mm. Det är rätt slående faktiskt. Någonting som också har sprungit ur den här krisen som har varit, det är ju det här att vi jobbar tillsammans, alltså över branschgränser. Mm. Vi har tagit kontakt med er till exempel och sitter här nu och vi delger via våra samtal vi gör här från olika branscher. Man jobbar tillsammans för ett starkare city, ja, men de här bitarna. Mm. Kan du se att det är fördelar med det här? Eller? Absolut. Ja. Jag gillar ju samarbeten och jag tror att har man samma vision om att vi vill ha ett bra lokalt samhälle där det ingår bra handel, det behöver ingå bevakning och demokrati, någon som granskar makten och rapporterar vad som sker lokalt, ett rikt restaurangutbud, alltså det skapar ju en blomstrande ort som man vill vara och verka på. Jag ser bara positivt. Jag brukar avsluta lite de här samtalen med att fråga, vad ska du göra nu precis efter det här? Blir det kontoret eller upp till Stockholm? Eller? Nej, jag är på kontoret idag så att jag ska vidare. Jag har ett möte 12:30 som jag hinner tillbaka till. Den närmar sig. Absolut. Ja. Nej, så det är en vanlig jobb då. Härligt. Ja. Lina, jag är jätteglad över att du kom hit på det här samtalet och vi är glada över att ha ett samarbete med NTM och Norrköpings Tidningar. Jätteroligt. Absolut. Så vi tackar ifrån oss här genom att göra en sån tack, känner jag. Tack. Tack snälla. Mm.